Checka in, major Sandanovich. Major Sandanovich anmäler sig för tjänstgöring, kamrat general. Det är bra, Nikolas. Slå er ner. Ja, Nikolas, som ni kanske har hört så har era gamla vänner Hippiania, Leningradia, börjat ställa till med problem igen. Som ni kanske förstår så är det med andra ord aktuellt med en ny utrensning. Några speciella önskemål om tillvägagångssätt, kamrat general? Ja, det är väl ingen vits att stoppa in dessa oönskade element i våra tyvärr överbefolkade fängelser, om ni förstår vad jag menar. Nej, nu slänger vi formaliteterna. Det är inte meningen att två gamla krigare ska sitta i vakt och behandla varandra som politiker. Nej. Ja, ja. För kamrat Stalin, vårt lands helbrägda görare. Kamrat Stalin! Ännu en sak innan vi skiljs åt. Nikolas, jag vill ha Bertolo Frostovic med på det här fallet. Det är galet! Karl är ju galen! Han är dum jo! Han är helt enkelt mentalt störd! Inga män, Nikolas. Saken är redan klar. Han kom hit från Moskva och slutna mentala psykopatavdelning igår. Och han brinner av krigslust. Checka in, löjtnant Frostovic. Stig upp och vis lite respekt för vårt tappre Afghanistan-veteran. Nikolas, har vi förstått varandra? Nå ska vi på uppdrag! Vi ska skjuta hippisar! Fan hellre! Jävla kommunist, jag skjuter inte mina... Frostovic! In i bilen! Och du ska kör! Vad sa du? Kör! Hasta fram! Fäst i skjutbanan och öv oss! In! Framåt! Start up the wheel, helvete! Mer sådant, lite läge nästa gång. Ja, ja, nu ska vi ha utskottet in gärna ännu jag är förbättrad Janifrån. Det är fint. Mer sådant. Men den där bussen var varm då. Ska vi ta den jävla? Ha skugg den jävla de hippisar nu.
mig för sist. Jag är en gammal herre kommunist. Sluta jävlar. Bondi! Som är kvar, de ska nog dö med stil. Ja, jag har rätt. Nu ska du dö! Nu har vi uppdrag i slutfört!